En vetenskaplig artikel redovisar forskningsresultat och är skriven av forskare för en akademisk målgrupp. Artikeln ska vara granskad av experter inom samma ämnesområde före publicering. Granskningsprocessen kallas för peer review. Så här fungerar processen. Forskare studerar någonting och skriver en artikel där hen presenterar resultatet av sin forskning. Forskaren skickar in sitt artikelmanus till en tidskrift. En vetenskaplig tidskrift har ett råd av granskare, referees, som består av erfarna forskare inom tidskriftens ämnesområde. Dessa experter granskar inskickade artiklar och bedömer kvaliteten, både vetenskapligt och innehållsmässigt. Det avgör om artikeln kan publiceras direkt, bör revideras eller avslås. Förfarandet kallas peer review, granskning av jämlike, och syftet är att säkerställa den vetenskapliga kvaliteten. Vetenskapliga artiklar kan vara av olika slag. Originalartiklar är artiklar där författaren redogör för empiriska studier och för första gången beskriver resultatet från ett forskningsarbete, det vill säga att artikeln är en primärpublicering. Översiktsartiklar, review articles, är kritiska utvärderingar av olika tidigare publicerade studier. De redovisar vad som tidigare gjorts inom ett område. Och översiktsartiklar är bland annat användbara när man vill ha en överblick över forskningen inom ett ämnesområde. Vetenskapliga artiklar kan utformas något olika beroende på ämne, metod och vilken typ av artikel det är. En vetenskaplig originalartikel följer ofta en bestämd mall. De ska vara uppbyggda på så sätt att forskningsprocessen går att följa. Och följande moment ingår. I abstract ges en kort sammanfattning av artikeln där syfte, metod, resultat och slutsatser framgår. Man brukar också ange keywords, ämnes- eller nyckelord som identifierar artikelns innehåll. Artikeln inleds med en allmän bakgrundsbeskrivning, en introduktion. Syfte och frågeställningar presenteras samt de avgränsningar som gjorts. I metodavsnittet beskrivs det metoder och eventuellt material som används. Beskrivningen ska vara så detaljerad och noggrann att andra forskare kan bedöma tillförlitligheten och trovärdigheten och eventuellt upprepa försöken. I resultatdelen redovisas forskningsresultaten tillsammans med eventuella tabeller och diagram. I diskussionsavsnittet tolkas och värderas det resultat som presenterats. Metodologiska överväganden diskuteras, slutsatser dras, liksom hur resultaten förhåller sig till tidigare forskning inom det aktuella området. Alla dokument som författaren använt sig av ska finnas med i referenslistan. Kraven på hur man strukturerar en vetenskaplig artikel varierar inom de olika disciplinerna, vetenskapsområdena. Men momenten som avhandlas i artiklarna är de som beskrivits. Det vill säga att det finns ett abstract, introduktion, metod, resultat, diskussionsavsnitt samt en referenslista. Inom en del områden så skriver man ut rubrikerna, inom andra gör man det inte. För att hitta vetenskapliga artiklar kan man i en del databaser klicka i en ruta när man söker för att avgränsa till vetenskapliga artiklar. Observera att uppgiften om peer reviewed läggs på tidskriftsnivå och garanterar alltså inte att alla artiklar i en vetenskaplig tidskrift är vetenskapliga.